Jag skulle inte ha sagt att mastern blev så bra. Skulle jag väntat till efter jag hade gjutit. Vi börjar så här den här gången. Att det finns ju en herre som heter Tobias Ekvall. Och han gjorde ett inlägg på Instagram där han fångade en väldigt ful fisk. Han själv tyckte i alla fall att den var väldigt ful. Och jag skrev en liten kommentar att man kanske skulle göra ett bete som ser ut sådär. Och då svarade han att gör det så ska jag fånga en gädda på det. Ungefär så. Så i det här avsnittet så tänkte jag försöka göra den där fula fisken. Jag har skissat lite. Det är inte säkert att det slutar precis så här, men det är så här jag börjar i alla fall. Så får vi se. Så jag ska börja med att rita av den här på min fina träbit här. Fulfisk blir det den här gången. Det blir inget stort bete. Men det kan vara kul ändå. Träbiten är en lite kort, men jag tror det funkar. Så här ser det ut så här långt. Jag behöver göra något åt den här paddeln. Bestämma mig för vilken form den ska ha. Ögonen är i alla fall utstående. Kan man säga. Men det är en del slipande kvar innan man kan börja karva. Men vi får se vad vi ska göra med paddeln. Paddelipadd. Paddelipadd. Man kanske ska lita på någon annorlunda form på paddeln den här gången. Det får bli den här, tror jag. Som ser ut som ett löv. Ja, jag hade inte behövt limma på så mycket extra material kanske, men jag måste ha med glasögonen så jag ser något. Vi får se hur det blir. Tyvärr så råkade jag sönder min skiss. Så jag har fått rita om lite. Och börjat så smått
Den här delen tar ganska lång tid för mig, kan jag säga. Det är inte så enkelt som det kan se ut på film. Den här padden, den ser ut så här just nu. Det här är nog den svåraste padden jag har gjort. I alla fall med symmetrin. Den är inte riktigt färdig, men jag var tvungen att förflytta mig framåt så jag inte tröttnar här bak. Ska man ju försöka filma samtidigt som man gör det här också. Utan att ha huvudet i vägen eller sitta och gubbandas. Det är lite finslip kvar, men det tar sig. Det var ju jävligt pilligt att hålla på och slipa här inne. Men jag har tittat mycket på det där klippet som Tobbe la ut och det ser ut som att den här fisken har ett så spetsigt. Så nu ska jag försöka få dit fenorna på sidan. Och sen tror jag att den ska ha en sidolinje också. Så jag har gjort en sån här liten mall. Så blir det lite lättare att få dem på båda sidorna. Fenorna och sidolinjen. Den har ju en ganska stor fena här på sidan. Så det vill man ju ha. Och sen den här linjen här. Mygga här inne. Nu ska jag försöka skära ut den här. Utan att sabba pappret för mycket.
Så då. Nu kanske ni hör mig. Nu kan jag gå iväg så här också och prata. Det är bra. Jag ska hämta mastern. Nu är jag i skåpet. Det skulle bli en fulfisk det här. Men om man tittar på mastern så måste jag nog säga att det här är bland det bästa jag har gjort. I mitt tycke och min smak. Så det var därför jag inte har pratat så mycket på ett tag i det här avsnittet. För att jag hamnade i ett bra flow. Får man ändå säga. Så att det bara flöt på. Och jag filmade ju i alla fall det mesta. Men jag pratade inte så mycket. Varför är den fin tycker jag? Jo. Dels så blev den här sidfenan bra. Den här padden. Som är lite taggig passar ihop med det som är lite taggigt här på sidan. Ögonen blev ju någon blandning mellan träkulor och kinaögon. Det enda jag är lite tveksam till det är väl munnen i sådana fall. Kommer det bli luftbubblor och skit. Men nej, det ska vi ta reda på nu. Nu börjar det bli mörkt tidigt på kvällarna och sommaren börjar lida mot sitt slut. Skitsamma. Jag ska gjuta. För jag har faktiskt redan gjort en form. Den här legat i verkstaden i nästan en vecka utan att jag har testgjutit. Det har typ aldrig hänt förut. Men nu har jag fått arslet ur vagnen. Så vi åker bort hit. Dit åker vi. Till gjuteriet. Nu kan man stå så här och prata också. Det är ju bra. Jag måste titta på min telefon. Jag vet att den är typ orange den där fisken. Fulfisken som Tobbe fångade. Ja, den är lite så orangebrun. Orange. Här vet jag inte vad det är. Det är amber. Den där kanske man skulle testa det. Jag tror inte att jag har använt någon gång. Hemblandad orange. Jag har någon gammal slatt här. Halvbränd. Som jag tänkte testa den här och se hur den ser ut. Nu är det ju lite vitt och skit här i men. Kan nog bli rätt bra tror jag. Nu häller vi. Vi börjar här i mitten någonstans. Försiktigt så de här fenorna får en chans att fylla ut. Vi blandar en till orange variant. Tar vi den här hemmabrygden. Vi börjar så i alla fall. Så får vi se. Mest gult nu kanske. Den blev ju jävligt gul den där rackaren. Så vi tar i lite sån här amber. Blir ungefär samma som den första. Ska flytta lite på kameran. Ska vi se om vi kan ta ut den här nu. Som vanligt så är det väl på gränsen. Får vi se. Munnen här har ju inte fyllt ut. Tyvärr. Svårt att se den här färgen kanske. Och sen ögonen. Luft. Och luft. Jävligt synd. Men vi får se hur nästa blir. Läpplös. Den med.
Det sket sig. Det kan vara så att det är silikonformen som har fått luftbubblor vid ögonen. Men munnen är ett problem. Men nu börjar batteriet i kameran ta slut, säger jag. Så jag tror jag går in och lägger mig. Sover på den här saken. Funderar om jag ska försöka fixa till de här sakerna. Och göra en ny silikonform. Eller om jag ska skita i det. Vi får se. Fortsättning följer oavsett hur jag gör. För att jag sparar den där andra. Så tänkte jag den kan jag simtesta i alla fall. Och se om den, för det första, om den paddlar överhuvudtaget. Gör den inte det, då kan man ju lägga ner. Men paddlar den fint, då kanske man ska ge den en chans till. Jag skulle inte ha sagt att mastern blev så bra. Skulle jag väntat till efter jag hade gjutit. Ja, godnatt på er. Så ses vi sen. Nu är det faktiskt en ny dag. Jag har simtestat den här rackaren. Bara här borta i kohagen. Kanske inte det största badkaret, men det duger. Och jag tycker faktiskt att den paddlar riktigt fint. Jag hade kunnat paddla i lite lägre hastighet. Men paddeln slår väldigt fint, måste jag säga. Även om den ser ut som ett löv. Så jag bestämde mig för att ge det här betet en chans till. Och därför så har det gått ett par dagar och så har jag hållit på och pysslat lite med det. Det första jag gjorde, det var att göra en kopia i plast. Den ser ut så här. Här ser man ju ganska tydligt på munnen att det är svårt att fylla ut där, även med hård plast. Och sen ser man att det är lite luftbubblor på ögonen. Inte så farliga luftbubblor på ögonen, men... Här har vi originalmastern. Som ni ser så har jag fyllt igen munnen. Jag hoppas att ni ser det i alla fall. Ögonen har jag också gjort en liten justering, och det är att jag har gjort dem lite mindre utstående. Tyvärr så tycker jag att de var bättre innan. Men jag var tvungen att ändra någonting. Och förhoppningsvis så fastnar det inte lika mycket luft nu. Nu ska jag hänga tillbaka den här så att den får torka ordentligt. Och sen gör jag en form. En ny form helt enkelt. Den här gamla formen tänkte jag faktiskt skära upp. För jag är lite nyfiken på hur ögonen ser ut där inne. Om det är luft i formen eller om det bara blev luft i plastisålen. Man måste ju hålla på så här, för att har inte betet en underläpp så kommer ju inte gäddorna hugga. Eller hur? Då vill de inte ta betet. Nej, det vill jag inte ha, för det har ingen underläpp. Nej, jag vet. Jag vet att gäddorna skiter i vilket. Men det har ni säkert förstått vid det här laget, att det här handlar inte bara om gäddorna. Jag gillar att försöka lösa saker. Så är det bara. Jag gillar att försöka se hur bra det kan bli. Så att det handlar liksom om någonting mer än bara gäddan. Nu har jag varit lite filosofisk. Så att nu skiter vi det här och så skär vi upp den där formen och kollar hur ögonen ser ut. Nu är det kanske lite stökigt här, va? För att det brukar bli det när jag håller på och försöker lösa saker. Och det krånglar lite, då blir det jävligt stökigt överallt. Men jag måste ha en kniv. Det är väl bara att börja skära här. Så vi kan dela på den här. Se hur det ser ut. Det är inga stora luftbubblor någonstans här. Men det är lite löst silikon, eller vad man ska säga. Jävligt svårt att förklara. Men ja. Nytt försök, ny form.
Ska vi se hur det går. Nu kan jag inte vänta längre, så nu får det bära eller brista. Man kan i alla fall se om det har fyllt ut eller inte, även om den blir helt deformerad. Munnen har ju fyllt ut i alla fall. Men det är fortfarande lite luftbubblor på ögonen. Jag ska testa att göra en fingjutning. Men det får bli när ungarna har somnat. Jaha då. Vad var det fisk? Fisk var det här. Fulfisk. Så här att prata med fulfiskarna. Nu är jag färdig. Det gick bättre att hälla. När jag gjorde om munnen och ögonen. Och så hjälpte det att vinkla formen lite när jag hällde. Så blev det faktiskt inga luftbubblor i ögonen. Så jag kommer skicka de här 3 till Tobbe. Så får vi se om han fångar någon gädda. Jag blev i alla fall väldigt nöjd den här gången. Det blev riktigt bra till slut. Visst, det är inget stort bete. Jag ska mäta och kolla hur stort det är. Det brukar jag aldrig göra, men det kan jag göra den här gången. Jag kan till och med ta en våg. Och väga det också. Nu ser ni inte mig, men ni gör inget. De är typ 15,5 centimeter långa. De väger 62 gram. Så det är väl ett sånt här så kallat downsize-bete. Jag kommer nog faktiskt fiska en del med de där. Inte just de där, för de ska jag skicka. Men jag kommer nog gjuta ett par. Och då kanske ni undrar om det blir några till webbshoppen. Jag vet inte om jag hinner göra några tills det här avsnittet kommer. Men ni får jättegärna följa mig på Instagram. Och hålla koll där, för att det är där jag kommer lägga ut. Om jag får ihop några till webbshoppen. Det här blev ju ett väldigt långt avsnitt. Men det är nog också det sista lite längre avsnittet. Eller jag vet inte, om jag ska vara helt ärlig. Det tar ju jäkligt lång tid att göra de här avsnitten. Det är inte bara betet, utan det ska ju klippas och redigeras och hålla på. Och jag lägger säkert ner mycket mer tid än vad jag borde. Med tanke på hur många jag har som tittar på de här avsnitten och hur många följare jag har och sådär. Men jag tycker det är kul. Men det tar väldigt mycket tid. Så att det kanske blir lite kortare avsnitt framöver. Jag vet inte. Jag ska fundera lite på hur jag ska fortsätta med kanalen. Vilket format och hur jag ska lägga upp det och så vidare. Men prenumerera på kanalen. Och skriv jättegärna en kommentar till det här avsnittet. Tror ni att Tobias fångar någon fisk? Ska jag göra fler liknande avsnitt? Där jag hittar en fisk som någon har fångat och försöker göra något inspirerat av det. Ja, ni får jättegärna tycka till. Men som vanligt, stort tack för att ni har tittat. Och skitfiske på er om ni ska ut. Hej på det!